Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Nu börjar vi sakta men säkert att fasa ut adventskalenderperioden och in med vanliga sminkvideor. Jag heter Margareta och året runt så gör jag sminkvideor på min YouTube-kanal. Och senaste månaderna så har jag öppnat jättemånga skönhetsadventskalender för att kunna hjälpa er att bestämma vilka ni ska köpa. Och idag då så tänkte jag att vi skulle göra en video där jag använder massor av mina nuvarande favoriter. Trots att jag öppnat massa adventskalendrar så har jag givetvis testat jättemycket smink precis som vanligt. Det har bara inte blivit lika mycket content med det. Jag har gjort lite YouTube-videor, väldigt mycket Instagram-grejer på stories och så. Och idag tänkte jag liksom prata om det som jag har testat, som jag har älskat extra extra mycket. Som jag har testat då för första gången någon gång under den här hösten. Jag tror att det enda, vad ska man säga, det enda liksom inte nya är brynprodukten. Och det kommer jag prata om 2 sekunder. Så! Prenumerera jättegärna om du inte redan gör det. Jag gör som sagt skönhetscontent året runt. Och nu hoppar vi in i mina höstfavoriter, kan vi väl kalla det, för 2021. Det första jag vill prata om är det här. Det här är från Budgie. Och Budgie är ju då ett märke som finns på Kicks. Jag tror också numera att det finns på Åhléns. Det är alltså företaget som äger Kicks och Åhléns har tagit fram det här märket tillsammans med PR-byrån Patriksson. Och det här är Prep Talk Smoothing Centella Pre-Makeup Face mask. Och det jag brukar bara kalla den prep talk när jag pratar om den. Den här är alltid slutsåld. Vet ni vad, jag ska stoppa upp den här lilla luggen innan jag blir tokig. Den här har jag pratat om ganska länge. Det är inte första gången jag testade den i höst, men det är verkligen i höst som jag har använt den här otroligt, otroligt mycket. Den är så himla bra. Jag brukar använda den som sista steget i min hudvårdsrutin efter solskydd. Solskyddet ska ju vara sista steget i hudvårdsrutinen, men det här är som en... Det är som en primer och moisturizer i ett. Jag börjar applicera den medan jag pratar. Så det är alltså en väldigt återfuktande primer. Men som ni ser, nu ska vi se här, min börjar då sjunga på sista refrängen. Om den finns i lager efter att jag spelat in den här, så ska jag gå och köpa en ny innan ni har sålt slut på den. Men den här är vansinnigt bra. Budgie är ju, även om det kanske inte ser ut så på produkterna, ett K-beauty-märke. Alla grejerna är, eller jag tror att alla, men många i alla fall, jag kan inte säga alla för att jag har faktiskt inte kollat på varenda produkt och jag har inte heller alla produkter, är gjorda, hudvården alltså, i Korea. Så det är ett väldigt K-beauty inspirerat märke som jag gillar otroligt mycket. Och den här är bara så himla god vare sig du är oljig eller torr eller däremellan under makeup. Och som sagt, jag lägger solskyddet under. Jag ser den här lite som en primer, om man då kan kalla det det. Jag kommer dock att använda en actual primer. Men du kan också använda den som din dagkräm. Men glöm inte solskyddet däremellan. Men jag har redan lagt solskydd innan den här videon. Jag kommer ju, anledningen till att jag pratar om den här nu är att jag är en sån person som gör mina ögon först. Jag vet att det inte alltid passar alla, men jag gillar att göra mina ögon först. Och den här låter nu sjunka in innan sen primer ska läggas på det här när vi gör basen. Favoritögonskuggsbasen under hela hösten har ju varit den här. Det här är Revolutions Eye Base. Jag har under jättemånga år, om ni har följt mig här på kanalen och inte så vet ni det nu, så är det P. Louise Eyeshadow Base. De här är väldigt, väldigt lika. Den stora nackdelen med Revolutions ögonskuggsbas, det är dock tyvärr att den inte har jättemånga färger. Det finns 3 stycken, light, medium och deep, eller dark kanske den heter, oklart. Min börjar ta slut, jag redan köpt en ny, no worries. Den är som sagt, som ni ser, väldigt väldigt ljus, den ljusaste. Nu ska jag lägga ganska mycket ögonskugga idag, så det är inte hela världen. Om jag ska göra en mer naturlig look, då brukar jag blanda i lite grann av medium, så att det inte blir vitt längst upp och sen väldigt lite ögonskugga om ni tänker. Och den här då lägger jag över hela mina lock och sen bländar jag ut med en svamp. Den här är absolut fantastisk på att få skuggor att hålla bra, sugas fast, skitbra. Den här är jättebra och väldigt väldigt prisvärd, typ 85 spänn tror jag, eller strax där runt, strax under 100 lapp i alla fall, vilket är väldigt bra. Jag brukar att köpa den här på Lyko, har jag gjort. Men det finns ju givetvis på Revolutions hemsida. Jag vet dock inte riktigt hur tullsituationen ser ut från Revolution just nu. Men Lyko i alla fall. Jag går som sagt, efter att jag har lagt ut den lite grann, så går jag över med svampen. Och det här är, jag tar hellre lite mer produkt som jag sen blottar av. Det blir liksom ganska mycket på svampen. Och det är för att jag vill se till att det verkligen är täckt överallt. Att det finns ögonskuggsbas överallt. Tar jag lite för lite så är jag rädd att det blir som lite fläckigt. För att det blir för lite. Och som ni ser, jag som är väldigt ljus. Nu när jag liksom har bländat ut den här så är den bara ljus på mig. Inte super, super ljus, om ni förstår. Den är bara ljus, inte mer än så. En ögonskuggspalett som har släppt den här hösten
som förtjänar all uppmärksamhet, det är den här. Jag tror att det här är tanken att det ska vara julkollektionen, men jag är inte helt säker. Det här är i alla fall från Anastasia Beverly Hills och det är deras nya Primrose palette vi ska se här. Jag håller fortfarande på att lära mig den här nya kameran som jag håller på med. Så om jag är lite ur fokus eller tittar lite mycket på skärmen, så håller jag bara på, jag tittar mycket på siffrorna runt omkring för att jag ska lära mig kameran vad den reagerar på och så. Men det här är i alla fall Primrose palette ifrån Anastasia Beverly Hills och den här är, alltså, den här är så bra. Det här måste vara deras trevligaste formula någonsin. De matta skuggorna är jättelätta att blända. De är superpigmenterade, de skimriga är vansinniga. Ni kommer få se snart. Jag älskar inte att det är två stycken ansiktsskuggor här. Med det sagt så är det här två stycken skuggor som jag tror att väldigt, väldigt många använder som ögonskugga. En typ beige neutral chup-chup över hela locket och så en brunare liksom varm skugga i creaset. Så även om du har en mörkare hudton, jag har något här i mitt öga, även om du har en mörkare hudton så tror jag faktiskt att man skulle kunna använda hela den här paletten till ögonskugga om inte annat. Men jag fattar att det inte alltid är för alla och jag älskar inte det. Jag hade gärna sett den typ så här, men jag älskar den här paletten. Den är helt fenomenalt fin och den ska vi applicera idag. Jag har också insett att jag har haft alldeles för mycket penslar som jag faktiskt inte tycker om, så jag har rensat bort jättemycket penslar. Och jag använder väldigt mycket Sigma penslar till ögonen. Det är mina absoluta favoriter till just ögonmakeupen. Det här är en från deras julkalender, men det här är Sigma E25 som har varit en favorit hos mig i många, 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 många år. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra idag. Det hade inte jag tänkt på, men jag tror att jag ska använda de här typ berry tonerna. Det här är Deep Berry, Claret, kanske lite Peony, I don't know. Någonting åt det hållet ska jag använda. Jag börjar i alla fall med E25 och Deep Berry på inre och yttre delen utav ögat. Och det är egentligen bara för att jag tror att jag ska skapa en halo eye, alltså att man har mörkare i kanterna och ljusare på mitten utav ögat. Låt oss se hur det blir. Anledningen till att jag älskar den här paletten så himla mycket, det är för att den är så otroligt lättarbetad och otroligt pigmenterad. Det är nästan ingen fallout. Nu är jag inte försiktig för att jag har ju inte gjort min bas ändå, men det har väldigt lite nedfall på kinderna och den är, jag gillar verkligen. Formulan är verkligen den bästa Anastasia Beverly Hills någonsin har gjort. Och då är Anastasia Beverly Hills ett av mina absoluta favoritmärken när det kommer till ögonskugga. Jag har gjort en hel ranka deras ögonskuggsformula för att jag har nästan alla deras paletter. Och den finns här på kanalen, jag ska länka den här under videon. Sedan kommer jag att hoppa in i en diffused, vad heter den ens? Diffused Crease E38 från Sigma. Det är som min favorit E40, men den är lite lite mindre och jag vill vara på ett lite mer kontrollerat område. Och sen kommer jag ta Claret som är den lite ljusare, vad ska man säga, berry eller rosa, smutsrosa kan vi väl kalla den, och blända ytterkanten väldigt mycket. Jag struntar i mitten utav locket. Man kan både välja att fylla hela locket om man tycker det är kul, men jag låter bara vara lite där för att inte slösa på produkt. Och sen så tar jag helt enkelt då Claret och E38 och bländar i ytterkanterna på den här skuggan. En sak som jag ofta gör själv och som jag vet att många andra gör är att man lyfter ögonbrynen när man gör ögonskugga. Det är ganska naturligt, man vill sträcka ut ögonlocket och så. Jag har ju absolut inte bländat klart här, men ni ska få se. Det är att när man gör ett halo eye, då ska man försöka att matcha så högt upp som ytterdelen är. Det ska också vara på insidan, annars blir det ett utdraget öga. Det är inte alltid jättesmickrande när det kommer till halo eye. Så att när jag är helt avslappnad som nu, så ser ni att jag nästan gått lite för högt här, men nu har inte jag bländat klart då. Men det viktigaste är att man inte, förstår du, att man lägger för långt ut här uppe. För att då blir det inte halo eye illusionen, utan då blir det mer en ett cat eye eller utspritt. Ett halo eye ser alltid lite roligt och ostrukturerat ut tills det liksom är färdigt, till sista steget är pålagt. Och nu har man två alternativ. Antingen tar jag ögonskuggsbasen som jag använde tidigare och den platta penseln och skär ut ett halo eye så att det blir en rak kant, eller så tar jag fingret rakt i en metallisk skugga och bara bländar ut med fingret. Jag tror idag att jag ska göra en strukturerad halo eye, vilket betyder alltså att jag tar ut lite ögonskuggsas på min hand och jobbar ifrån min hand för att skära ut ett perfekt half cut crease, tänkte jag säga, men det är ju absolut inte ett halo eye. Och ni ser ju här, men det kan jag absolut inte göra under tiden som jag pratar. Så jobba lite grann, jobba väldigt försiktigt lite grann i taget. Det är svårt att gå tillbaka på ett sånt här steg. Så lite grann i taget och se hur det blir.
Jag tog också en pensel som är, det är short shading från Hiccup, som är lite mer kompakt, och bländade kanterna lite grann, för att det ska vara enklare att gå in och få nästa steg av ögonskuggan mer bländad, så att det inte blir så mycket hårda kanter. Notera också att min övre del behöver inte vara perfekt vid det här laget. Speciellt inte när man använder en formula som den här från Anastasia, för den är så himla krämig och pigmenterad, så att jag kan göra den super sharp när jag lägger ögonskuggan. Och det kan jag ju heller givetvis inte göra när jag pratar med er. Då blir jag skakig. Jag kommer nog att ta två skuggor. Jag tror att jag kommer ta Sparkling Amber och Peony på locket. Så Peony precis i mitten och sen Sparkling Amber på ytterkanten utav det som jag precis har målat ut. Alltså de här skimrarna är helt vansinnigt fina alltså. Jag kan inte med det här, det är så himla fint. Nu går jag in med den första penseln, alltså E25an. Ta lite utav den där Deep Berry. Och bara, jag bara klappar, jag hoppas att ni ser vad lite jag rör. För att den här kanten ska bli bländad mellan den matta skuggan och den skimriga. Och du kan gå in så mycket och lite. Alltså jag har ett ganska stort lock. Alla har absolut inte det. Så man behöver absolut inte ha så här mycket färg. Du kan också göra den här sminkningen med mycket mindre pigmenterad skugga. Eller mycket mer av de dova färgerna. Du behöver inte välja som mig de absolut starkaste och skrikigaste i paletten. Men de här är så fina. Ja, det blir ju för fint alltså. Jag älskar den här paletten. Jag tycker verkligen att den förtjänar all typ av hype. Men jag ska lämna den bakom mig lite nu för att den här videon inte ska bli 600 mil lång. Den är redan väldigt lång, det vet jag. Mascaror är någonting som jag pratat om 1000 gånger. Jag har pratat om de här ganska nyligen i en video. Jag ska ta fram allihopa. Det här är Essence Lash Princess mascaror. Och de är egentligen inte nya. Men jag tog fram 2 stycken. Jag har använt de här 3 många, alltså jag vet inte hur många tuber, och så mycket på kanalen, jag har sett dem 1000 gånger. Men de här 2 är relativt nya för mig. Tillräckligt att de får vara med här. Och det är de mascarorna jag använder just nu. Jag älskar dem, jag kommer att ta på mig ett par fransar alldeles strax. Jag vill bara prata om de här lite extra. De här mascarorna kostar typ 40 spänn på Lyko. Det är där Essence finns i Sverige. Jag vet inte om det finns någon annanstans, kanske någonstans mer. Men skitsamma, jag brukar köpa dem från Lyko. Och de här är magnifika. Alltså de här är så bra. De här är bättre än alla dyra mascaror jag någonsin har testat. Det finns dyra mascaror som jag också uppskattar och tycker om, men inte som de här. De här är bara så himla bra. Jag älskar allt med de här. Så jag tänker att jag ska applicera ett coat nu. Jag ska ha fransar på mig, så jag tar bara på mig jättelite för att de ska vara svarta. Men jag vill verkligen prata om hur otroligt bra de här är. Så letar ni efter en bra budgetmascara, då är det definitivt de här. Och inte bara om ni letar efter en budgetmascara, ärligt talat. Är det någonting som man går igenom eller borde byta ut ofta, antagligen mycket oftare än många av er gör, då är det ju en sån här, då är det ju mascara. Och då är det ju verkligen där du sparar mycket pengar. Alltså du borde ju byta mascara enligt mig, min personliga åsikt, ungefär var 3:e månad. Och det är jag övertygad om att ingen av er gör, typ. Om de inte tar slut. Så gör det. Och spend your coins on these. De är alltid ju lager efter att jag börjar prata om dem. Yeah, I'm super sorry. Men jag hoppas att Lyko tar in ett större stock från och med nu. För att de vet att de alltid säljer slut. Så att jag hoppas det. Men nu, det var min mage som lät. Excuse me. Jag tänkte i alla fall använda de här fransarna idag. Och det är från Your Lashes. Och Your Lashes är ett av mina absoluta favoritmärken. Men den här stylen är ny för mig. Och jag har använt dem så mycket på senaste bara. Det här är Ivy. Och de applicerar jag alltid med mitt favoritfranslim ifrån Duo. Och det är det gröna som är latexfritt. Det sitter bäst. Det är lättast att applicera. Allting med det är bra. Men det gör jag utanför kameran. För att jag ser så jävla skruttigt. Så jag behöver vara så här nära någonting. Och ja. Det spelar ingen roll. Jag tar på mig ett par fransar och sen fortsätter vi med basen. Som ni ser är de här fransarna väldigt stora. Det är inte så att jag har så här stora fransar på mig varje dag. Men jag tycker onekligen att det är fint alltså. Så de här är jättefina ifrån Your Lashes. Nu ska vi fortsätta med basen. Och som sagt, jag la ju den där, jag vet inte ens vad jag ställt den, Prep Talk krämen. Jag har också lagt lite ny här nu där jag tog bort ögonskuggan som hade fallit ner. Men nu ska vi gå vidare till det som är faktiskt steg. Eller sminksteg menar jag. Det här är ändå en ansiktsmask, men den är perfekt under makeup. Alltså perfekt. Alltså älskar, ni skulle inte ångra er om ni köpte den här. En primer som jag verkligen tyckte om, som jag verkligen inte trodde att jag skulle tycka om. Det här är Wet n Wild Impossible Primer Base. Det här är en silikonfri primer som ger huden, alltså ni ska få se själva. Jag vet inte hur jag ska säga det här. För det första så är den här jättebillig också. Jag tror att jag köpte min för, jag vet inte,
Så nu är det ganska kallt här inne. Så den är ganska tjock, men det gör ingenting. Den kommer att värma upp min hud om en sekund. Den kommer ut och ser ut som silikon. Men det är inga silikoner i den här. Och jag har faktiskt aldrig varit här. Det är som, vad heter det? Vanheden ifrån Jönssonligan. Men den är mycket, mycket krämigare än en silikonprimer. Och så fort den kommer på huden så tänker man liksom, vad händer här? Det ger en super, super fin yta på huden. Man ser nästan lite filtered ut. Det ser ut som att jag har ett Instagram-filter på min hud liksom. Men jag tycker jättemycket om den här. Och den är också väldigt återfuktande. Den är inte så jättelystergivande. Men den lämnar en jättefin. Alltså wow. Och anledningen till att jag inte behöver en lystergivande är för att foundationen som jag ska använda är 10 av 10 när det kommer till lyster. Och det vill jag verkligen visa er. Men den här primern är så himla trevlig. Jag har också kompisar som upplever att den är oljekontrollerande. Typ på näsa, T-zonen och så. Jag har inte de problemen så jag kan inte säga att det är så. Men jag älskar den här. Trots att jag har torr hud så älskar jag den här. Den är så bra och jag älskar att den är silikonfri. Inte för att det är något fel på silikoner utan jag bara gillar inte den här slippiga filen på min hud. Som silikonprimers gör. Så, I love this. It's a really good primer. Jag vet inte riktigt, jag försöker lära mig den här kameran. Vart ni ser bäst. Här blir det liksom lite för ljust. Så jag tror att ni ser bäst när jag har det lite mer inzoomat. Men ni får berätta det för mig. Foundationen då som jag ska prata om. Det här måste nog vara. Nu ska inte jag prata för högt. Utan att ha tänkt igenom det här. Men jag skulle vilja påstå att det här är den bästa foundationen som har släppt 2021. Jag tror det. Det här är i alla fall Bare Minerals Original Liquid Mineral Foundation. Alltså den här är så jävla fin. För det första, nu måste jag sätta upp den här sidan också och se. För det första så är den jättelyster, givande. Men den sitter hela dagen. Den är återfuktande, den är snäll, den finns i massor av färger. Alltså jag älskar den här. Den kommer med en sån här snygg liten twist. Och den har här i, som ni kanske ser, en airless pump. Vilket alltså betyder att all produkt kommer att komma upp. Om ni tänker, men jag har inte använt så mycket. Jag har en färg till. Men det här är den ljusare färgen utav dem. Och det är färg 01 som jag behöver just nu. Så jag brukar ta ut, pumparna är inte jättestora. Så jag brukar ta ut 4. Och sen flyttar jag. Jag gillar ju ganska mycket smink och ganska mycket full coverage. Och den här är inte riktigt full coverage. Men alltså ni ska se finishen på den här. Den är helt vansinnigt fin. Alltså I cannot even alltså. Alltså I cannot. Jag tar en beautyblender som är blöt. Den har torkat lite nu. För att den har legat här medan jag gjort ögonsminket så. Men alltså ni ska se hur den här ser ut när den är färdigbländad. Och jag vet inte riktigt. Vi ska testa det för första gången idag. Alltså som sagt, den här videon kanske inte är den första sminkvideon ni ser igen efter kalendrarna. Men jag försöker prefilma lite så att ni ska få lite rolig content på kanalen. Jag sänkte mitt ljus lite grann, jag håller som sagt på att lära mig kameran. Men så här ser alltså basen ut. Alltså den här basen är så himla fin. Alltså den har ju täckt allting som jag kan tänka täcka, men ni ser ju lysten i den. Den är ju helt vansinnig. Alltså vansinnig. Den här behöver inte sättas. Alltså jag tycker inte att jag behöver. Här ser ni också skimret på locken. Så fina. Jag tycker inte att den behöver sättas för långvarigheten på min torra hud. Men har man inte lika torr hud som mig, då kan man behöva ett puder ovanpå bara för att den ska fixeras. Men den torkar liksom ner ganska mycket och den är bara så fin. Alltså den är verkligen det. Wow. I love it. Nej, så att jag älskar den här foundationen. Det har blivit liksom en superdunder favorit. Jag vet inte ens. Jag vill typ använda den de flesta dagar. Men när man gör content som jag gör så brukar ni inte uppskatta om jag använder riktigt samma produkter varje dag. Men jag älskar den här. Den är unfucking believable. It is really good. Jag har 2 stycken krämprodukter som jag tänker att vi kan prata om i. Jag lägger på dem i samma steg. Och det är concealern. Det här är min nuvarande. Nej, min ultimata nuvarande favorit är Pure's 4-in-1 Sculpting Concealer. Men den är inte ny, den har ni sett tusentals gånger i det här laget. Men det här är Lancôme's Taint Idol Ultra Wear All Over Concealer. Jag har den i färgen jag har den i färgen. Det står så här 110 och sen 010 under. Jag tror att det är för att den har, beroende på vilken del av världen du är i, så är det olika, men det är i alla fall vad det står på. Den här är helt vansinnig. Hög täckning men återfuktande. Läggs inte i fina linjer.
Perfekt färg för mig. Alltså jag älskar allting som har med den här att göra. Den är så krämig och härlig och ni ska alldeles strax få se den på. Ifrån Lancome. Den här har jag köpt själv, den här har jag fått ett bud för ett tag sedan. Men alltså, det här är egentligen en foundation, vill jag säga. Det här är Taint Idol Ultra Wear. Och det här är, det är samma sak här. Jag kan inte svara på vilken av dem det är. Det står alltså 330 och 035. Och det här är alltså en ganska mörk foundation, inte jätte. Den här kan jag lägga på under tiden vi pratar. Men alltså det här är typ, jag använder en sån bronzer för att den har mycket värme i sig. Nu målade jag fast alla mina babyhår. Jag använder en sån bronzer för den är inte kall liksom. Så du kan ju inte kontora med den. Men alltså den här är så bra. Alltså jag kan inte, I cannot even. Alltså den här är så himla krämig. Ni såg ju den bara tjup tjup. Och den sitter så fint. Det är typ mitt bästa tips. Kolla bara. Det är typ mitt bästa tips när det kommer till bronzer, eller krämprodukter, bronzer, contour och så. Det är helt enkelt att använda en mörkare foundation. Jag lägger lite på näsan också, det som är på svampen. Alltså kolla bara fort hur det blandar ut. Från det till det på liksom 0,2 sekunder. I mean, alltså jag älskar den här. Det här måste vara en av mina bästa upptäckter i år. De har också jättefina rouge i den här krämformulan som är så fina. Men jag ville prata om ett annat rouge som jag faktiskt har älskat ännu mer. Så att det kommer. Det är också en krämprodukt, jag ska lägga den alldeles strax. Men alltså, den här är så fin. På mig är det här typ den perfekta färgen också. Jag vet att vi alla kommer tycka olika om smink, hur mycket man ska ha, hur mycket mörkt etc. Men det här är enligt mig the perfect match. I love this. Så de här två Lancome-produkterna är liksom holy smokes, alltså du skulle älska de här. Alltså om du är torr eller normal, jag kan inte riktigt svara för om du är oljig, men om du är torr eller normal, alltså haha. Nu ska jag lägga på concealern så att ni får se täckningsgraden. Jag tar ut den en gång i den här, sen ska ni se. Jag brukar bara göra så här. Som ni ser också så är den, jag tror inte att jag har någonting annat att täcka. Jag tror jag får ge upp de här, för de här är typ ett sår. Jag har haft sår där hur länge som helst, men jag pillar på. Men det kanske täcker lite grann. Men alltså den här är så pigmenterad. Just watch this. Tralala, borta. Är det faktiskt helt vansinnigt hur fin den här är. Och den sitter så fint på sin egen hand. Den är också jättefin utan att använda en foundation. Alltså om du bara använder till exempel concealer och inte gillar att använda foundation, så kommer du tycka jättemycket om den här. Jag bländar inte så jättemycket på de här, så kanske de täcks lite grann. Alltså inte för att jag bryr mig, men de här två, nu slänger jag iväg min svamp. De här två är unbelievable. I love them. Alltså så mycket. Det här är en sån här typ av, alltså min hud just nu. Holy crap sis, så fin den är. Rouget. Isadora har släppt en hel hög färg. Det här är min favoritfärg. Det här är Isadoras Nature Enhanced Cream Blush. Det är mer som en, jag skulle inte riktigt kalla det cream, jag skulle kalla det putty. Alltså jag vet inte vad man säger på svenska, men ni vet, den är liksom lite, det är som en hybrid liksom. Och den här, till skillnad mot de andra produkterna, gillar jag att applicera typ med en stippling brush eller någon typ av krämproduktspensel. Och de här är så fina. Det här är alltså min favoritfärg. Och jag kanske skulle ha tagit en av de lite kallare till den här looken. Men jag tror att det blir bra ändå. Alltså den här är så fin. Kolla bara vad den smälter in i huden. Ja, det är sjukt. Lite grann på näsan. Alltså det är sjukt. Den här är så sjuk. Så sjuk. Jag tycker det är jättekul att jag har börjat återupptäcka Isadora. För att de gör ju så bra produkter. Alltså Isadora gör vansinnigt bra produkter. Jag använder bara svampen liksom för att smälta ihop allting. Men alltså kolla bara mina kinder nu. Alltså, they are unbelievable. Och den här sitter jättebra, för den torkar liksom nästan ner till någon typ av puderfinish nästan. Alltså att den sitter hela dagen. De här är så fina. Jag tror att det finns, jag fick alla färger i PR. Jag tror att jag har 6 färger. Alltså jag har använt de här så mycket. De är fantastiska. Och som sagt, min favorit är 32 soft pink. Jag tycker att den passar perfekt på min väldigt ljusa complexion. Men alla går att bygga upp väldigt, väldigt mycket mer än vad jag gjorde just idag. Jag har också 2 stycken highlighters, because I am extra. Men jag ville verkligen prata om den här, för jag tycker inte att den har fått tillräckligt mycket hype. Det är inga hemligheter att jag älskar Klees CC cream.
eller CCC cream. Men de har också släppt då Klee, som finns på Glow ID i Sverige. Det här är deras Essence Moonlighter Cushion. Det här är alltså en highlighter som kommer med en liten sån här. Den brukar jag inte använda så jättemycket. Jag har givetvis gjort det någon gång, men den ser ut så här. Det här är i färgen Glinting Buff. Buff i alla fall. Och jag tror att jag tar svampen. Och jag bara trycker i den här. Och kolla nu, är ni redo? Så här ser glowet ut innan. Jag måste ta lite mer, tror jag. Jag är lite feg. Kolla. Kolla skillnaden. Alltså jag har ju jättemycket glow innan. Men alltså den här är så fin. Det här är det mest naturliga, men ändå mycket glowet som jag någonsin har haft på mitt ansikte. Den här ser ut som en jävla dröm. På puder, under puder, ensam, bara på ansiktet. Vi ska ju som sagt, som jag pratade om tidigare i videon, åka till Zanzibar i december. Och jag längtar, hörni. Det har varit en jävligt lång höst för mig, kan jag säga. Och den här ska jag ha med mig till och bara ha på ansiktet när jag bara vill ha lite. Alltså det är väldigt, väldigt varmt på Zanzibar. Och jag kommer liksom inte sminka mig så mycket, tror jag. Men jag vill bara ha någonting. Alltså kolla bara! Alltså, it's amazing. Alltså det är så himla fin verkligen. Om ni undrar angående ögonsminket förresten, så ska jag sminka klart ögonen sen. Men vi kommer dit. Alltså den här är, alltså den är så fin. Jag kan inte. I cannot even. Den här är vansinnigt fin. Jag hade tänkt att visa er Huda Beautys highlighterpalett. Det här är Light Glow Obsessions. Men alltså jag behöver inget mer glow. Jag är så lystrig och så himla fin. Aj, jag är besatt. Jag är besatt och ingen kan stoppa mig nu. För det är så fint. Jag älskar det. Min hud ser ut som en baby doll skin. I love that for us. Jag vill inte höra det negativa. You do you. Ni får säga vad ni vill om Kaja. Men deras puder, they are bomb. Jag gjorde en video där jag testade när de släppte sina BB sticks, som för övrigt också är sjukt bra. Det måste vara Kajas bästa släpp någonsin. Idag när jag spelar in det här så har Kaja släppt nya produkter igen. Så vi får väl se vad det blir utav nästa släpp. Men de här pudrarna, jag har Honey Glow Loose Setting Powder och Translucent Matte. Jag hade tänkt använda båda, men alltså jag har så mycket lyster. Och jag vet att på min torra hud så räcker det här. Vanligtvis brukar jag använda lysterpudret över hela ansiktet. Och den matta under ögonen, för att jag vill inte vara glansig under ögonen. Men med det sagt så kommer jag bara använda det matta nu. Men jag älskar det lystriga också. Alltså wow. Ni behöver inte vara oroliga över att de här är färgade. Alltså Honey Glow och den mörkare som jag inte kommer på vad nu vad den hette. De är såklart lite färgade. Men jag upplever inte att Honey Glow är för mörk för mig liksom. Den lämnar väldigt lite färg. Det här är i alla fall då. Jag ska ha något litet. Ja, jag tar något sånt här. Jag brukar ta bara. Det ligger lite här i mitt lock. Och sen ska jag bara sätta lite grann under ögonen. Och när jag menar lite grann, jag bländar ut så att jag inte sätter någon concealer. Nu har jag inte lagt till så jättemycket fina linjer, men det gör det alltid när man pratar så här. Och sen så bara dab dab dab. Och jag älskar de här pudrarna. Alltså jag tycker det här är, de här är överdrivet det bästa Kaja någonsin har släppt, tycker jag. De här och BB sticksen är unbelievable. Och det tycker jag är jättekul. Så att de här sätter jag bara lite här under ögonen och dra ner det lite grann. Det liksom dämpar också lite den här lysten givetvis, eftersom det är ett puder, ett mattpuder. Det dämpar lysten just för att highlighterområdena, alltså hela grejen med highlighter är ju att du ska framhäva någonting. Kindben, du vet, lysten, textur, whatever. Men jag vill inte framhäva mina underögon, utan jag vill att fokusen ska vara på kinder, näsa etc. Det gör man som man vill, man behöver absolut inte sätta dem. Jag bara se till att glowet fortfarande är glowy and it is, I love it. Oh, de här. Jag har inte tappat något än. Ta i trä, så himla fina hörni. Så vansinnigt fina. Brynen har jag, det var det jag sa i början, att jag fuskar lite grann. Jag har testat jättemycket brynprodukter, men ingenting compares till mina gamla favoriter. Den här har precis plockat fram en ny, för att jag har tagit slut på den. Och jag har en brow freeze som snart är slut. Och jag har redan en ny som har kommit i en kalender, tack gode gud. Alltså de här är bäst, båda två. Båda två är bäst. Och prismässigt så skulle jag säga att jag går igenom två såna här på en sån här burk. Och då är priset typ samma.
Så prismässigt så är det inte jättestor skillnad. Det är vilket format du föredrar. Den här typen av lite spoolie som du borstar i. Men alltså jag har älskat Brownfrees den sista veckan. Och jag vet inte varför. Jag kan inte säga varför jag har föredragit den här. Det går jättemycket vågor. Men de här två är unbelievable. Jag har ju väldigt mycket bryn. Jag brukar använda en sån här liten som ser ut som en toothbrush. Den här är egentligen från Iconic London, deras brow soap kit. Men jag brukar ändå använda den här med den här. Först lägger jag bara i lite grann i hela brunet. Men alltså de här är, ja, jag älskar i alla fall den här typen utav, jag såg att det var människor på internet som bara använder en tandborste helt enkelt. Men jag har ju den här och jag har bara, man behöver bara borsta i dem i brynet. Man behöver inte trycka fast den på samma sätt som man behöver med en brow soap eller så. För att den här borsten har så täta hårstrån. Gud, jag har något jävla gojs här. Den här borsten har så täta hårstrån att den liksom trycker ner samtidigt. Och så tar jag jättelite produkt i taget. För jag vill inte ha klumpiga bryn. Och ni ser ju bara. Ja, jag har ju så mycket bryn. Det är man ju tacksam för nu när det är trendigt. Jag kan ju säga att jag blivit retad för det hela min uppväxt. Bara när det var coolt med 90-talsbrynen liksom. Eller 00-brynen. Plucked away och jag bara, you ain't touching my brows. Och det är därför också som jag har så fylliga bryn nu. För att det är ingen som fick röra mina bryn. Jag tror att jag plockade mina bryn. Sen tar jag bara alltid en liten spoolie. Och bara se till att det inte är några ränder i brynet. Jag rör knappt de här liksom. Jag kan säga det att jag tror att första gången jag plockade mina ögonbryn var jag nog 18 kanske. Möjligtvis att någon har du vet plockat något hårstrå du vet. Här uppe. Eller här typ. Innan. Men första gången jag plockade mina bryn. Och jag har slutat med det igen typ. Jag brukar ta bort det som är precis här på locket. Det har jag inte gjort nu på länge. Men på locket för att det inte ska störa ögonskuggen. Men annars. I don't give a fuck. Åh. Innan jag gör läppen så ska jag bara gå och göra klart ögonen. Jag kommer använda samma skuggor som jag använder här uppe under ögat på samma ställe. Så, jag gjorde bara ögonen supersnabbt med en liten pensel. Jag har givetvis en face mist och ni vet ju, det är inga hemligheter vilka som är mina favoriter när det kommer till face mist. Men den här har verkligen, alltså överväldigat mig. Den här har gjort en big difference alltså. Det här är by Lyko, alltså Lykos egna märke. Och det här är deras Dewy Finish Setting Spray. Och den här är så himla bra. Alltså, vansinnigt bra. Jag undrar verkligen... alltså vem som har gjort det, alltså vilken fabrik liksom som har gjort den här. Men jag är jävla imponerad alltså. Nu ska vi se här. Den har en jättefin, jag ska bara spruta bredvid först så att det inte är några klumpar. Den har en jättefin mist som ni ser. Jag hoppas att ni ser. Men den har en jättefin mist. Den har lite doft. Och jag förstår att det inte passar alla. Så är du väldigt doftkänslig så är den kanske inte för dig. Sen har jag ju precis lockat mitt hår så jag ska inte blöta dem. Men alltså den här är så bra. Det enda minuset som sagt jag har med den här, det är att den doftar ganska starkt. Men allt annat med den här älskar jag. Man får verkligen en dewy finish. Jag ska göra så här. Man får verkligen en dewy finish. Är man bougie när man gör så här. Och får sminket att hålla så mycket längre. Alltså älskar allt som har med den här sprayen att göra. Så det är ett jättebra tips. Och den är inte alls dyr. Om jag inte missminner mig så tror jag att den kostar... typ 100, ja, under 200 spänn gott och väl, men jag vet inte hur mycket under det. Favoritläppen är inte heller någon nyhet. Det här är LH Cosmetics, alltså Linda Hallberg Cosmetics, LH Cosmetics, deras senaste läppstiftssläpp. De har i dagarna, när jag spelar in det här, släppt läpppennor också. Och de har sagt att de ska skicka dem till mig, men de har inte kommit hit än. Så annars hade jag kunnat använda dem bara för att jag ska använda dem här. Men de här är så jävla magnifika. Hon har släppt dem i 5 färger, eller de har släppt dem i 5 färger. Och jag har flera favoriter, men jag tror ändå... ja, kanske. Det här tror jag är mina 2 favoriter. Och det är... nu ska vi se här, jag ska visa dem. Det här är alltså Dusty Pink. Och alla är typ nudfärgade förutom... Cherry som är röd. Jag har en swatch-video på min Instagram när jag testar alla om ni vill se det. Men det här är alltså mina 2 favoriter tror jag. Det är en som är Dusty Pink då är lite varmare. Och Mellow Mauve är lite kallare. Och de här är så fina. Alltså ni ska bara få se. Men jag tror faktiskt att jag ska använda den som är lite varmare. Dusty Pink. För att skimrarna som är på locken är ganska varma. Så att jag tar den varma av dem. Alltså, det här är typ ett av de krämigaste läppstiften som jag någonsin har testat. Alltså, den här är så himla bra. Jag älskar den här formulan. Alltså,
sjukt bra. Jag hoppas verkligen att de kommer släppa fler färger. Och jag älskar allt med den här förpackningen, formulan, valet utav färger. Den röda har jag använt en hel del på min Instagram. Och ni har säkert sett det om ni har tittat mina kalendervideor med. Men alltså, åh, den är så himla fin. Alltså jag måste typ swatcha den. Alltså kolla bara, alltså den är så fin. Jag kan inte ens. Men jag älskar i alla fall de här. Så himla bra. Jag tror att det är min favoritprodukt från LO Cosmetics någonsin, tror jag. Och då gillar jag LO Cosmetics otroligt, otroligt mycket. Men eftersom det här är en typ av favoritvideo, så tänkte jag också att jag skulle visa ett gloss. Och det är inte vilket gloss som helst. Ni vet kanske att jag har atopiska eksem runt mina läppar. De har inte varit så superfarliga. Det är de på locken, mina ögonlock, som har varit lite kaos i år. Läpparna har inte varit så jättekaos hittills. Vi får se hur vintern beter sig mot mig. Men lip plumpers är ett nej för mig. Jag kan nästan aldrig använda det, för det gör så ont. Men jag har hittat en plumper som bara ger, det känns på läpparna men jag får absolut inte ont, och jag får det bästa resultatet av någon jag någonsin har testat. Och den här är också alltid slutsåld. Boxen är ju exklusivt på Kix i Sverige, så den finns ju där om den finns liksom. Men det här är Boxens Plump Shot. Det här är ett jätteglansigt läppglans med plumpande egenskaper. Och den här är magnifik. Jag vet att den här har blivit världens snackis sedan den släpptes, så jag har använt den jättemycket. Jag brukar inte tycka om att, eftersom den är genomskinlig, så vill jag inte doppa på läppstift. Så jag tar ut lite på handen, och som ni ser, jag hoppas i alla fall att ni ser, det gör ni kanske inte, så är den genomskinlig. Och sen brukar jag bara ta en liten pensel. Och det är helt enkelt för att jag inte vill få in den här färgen i den genomskinliga hylsan. När det är lite färg på läppglansen, så brukar det inte spela någon roll, tycker jag. Oh. Kolla bara. Kolla glansen. Och som sagt, den här är superfin. Och jag känner den direkt. Börjar pingla. Men den blir inte cray cray. Och jag får inte ont så att jag vill dö. Och jag får inte ont efteråt. Så att den här är helt magnifik. Nu ska jag släppa ut håret lite grann. Och sen ska vi prata lite grann snabbt. Och det här är alltså den färdiga looken med smink som jag har älskat under hösten, när jag inte kunnat göra lika mycket content som jag brukar. Så jag hoppas att ni gillar den här videon. Vilka grejer utav de här har ni testat? Gillar ni någonting? Är ni sugna på någonting? Berätta jättegärna era höstfavoriter från mig också. Som sagt, jag hoppas att ni är taggade på den vanliga sminkcontenten som kommer komma rullande här på min kanal nu. Because I am very excited. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Och som sagt, jag tror kanske att ni ser, det har inte gått så många sekunder, men mina läppar är så plumpade alltså. Holy schmoly alltså. Tack för att ni tittade på dagens video, som sagt. Prenumerera jättegärna! Och sen syns vi igen i min nästa video.